Varsågod och sitt, Tommy. Tack, Tommy. Ja, nu hade jag ju kunnat klippa in det där för att det ser snyggt när vi stått och pratat med varandra, men jag orkade inte. Det är diggity dags för unboxing! Jag har äntligen fått min unboxing. Nördblock december är här! Eller ja, Nördblock är här. Unboxing sköter jag. Så här är alltså min Nördblock. Och vi ska ta tillvara på traditioner eftersom det var december. Och traditioner är viktigt. Vi ska alla ha traditioner. Jag har yxan. Vi ska alltså öppna decembers Nördblock idag. Med superyxan deluxe. För jag hoppas att det inte är någon keramik i, tänkte jag säga, men det tror jag inte. Ja, viking! Men tofs i skägget. I alla fall, vi ska öppna Nördblock och vi ska se vad det är i den idag. Glöm inte att prenumerera där nere om ni vill fortsätta kolla på sånt här. För det kommer en varje månad, så länge jag har råd i alla fall. Ja, så vi börjar väl. We open up the box. Fy fan. Vi börjar här. Jävlar vad stor. När jag sa att det är säkert inte keramik. Jag vet inte. Chrome molded mug. Darth Vader Star Wars. Alltså det är en Darth Vader mugg. Alltså. Jag har ingen tid att vänta här inte. Släpp då! Det här är alltså min sena julklapp till mig själv. Åh, lite god frän eller? För den ska jag ha i studion och dricka kaffe ur i alla fall. Den saken är ju klar. Darth Vader. Den så här kall så att det är så här chromad mugg. Made in China. Ja, det var väl ovanligt. Handwash only. Ja, min diskmaskin är trasig i alla fall. Darth Vader mugg. Whoop whoop. I am your coffee. Vad har vi mer då? En Death Trooper Coin Bank. Oh la la. Det är alltså en spargris med en Death Trooper från Row 1. Jag har inte tid med frigolit. Lite frän. Damn those who don't save in this liksom. Jävlar vad skakig jag är då. Kolla vet du. En Death Trooper spargris. Verkar vara jävligt stabil i alla fall. Stabilare än mina dödskallar. Riktigt awesome. Damn. Det verkar inte vara så mycket mer här. Men det gör nog ingenting med tanke på att de där är ju värda som riktig guld. Så vi har Star Wars Row 1 Coasters. Jag tror att de verkligen gjorde en Star Wars special här just att Row 1 kom ut i december. Vi ser. Ja, det är olika bilder också. Här en Trooper. Här är Darth Vader. Jag ser fan inte. Det där är Death Star. Kan man ha när man dricker kaffe och lägga på bordet så det inte blir några fläckar. Mycket bra. Nej, det var ännu mer grejer. Jag flyttade på t-shirten. Ja, men då får vi fira. Vi tar t-shirten sist då, för ni vet alla att det är en t-shirt i de här. Det var en sak till var det. Den satt ihop. Det är en Star Wars The Galactic Empire nyckelring. Lanyard set med snöre. Den ska jag ha på mina extra nycklar i alla fall. För det börjar bli fullt på mina vanliga nycklar. Så då får jag ha på extra nyckel. Jävul. Ja, fin den. Eller om jag börjar använda den istället. Riktigt nice. Ja, och så är det... Det här är väl också Star Wars skulle jag tro. Nej. Det var det inte du.
Mitt i allting, mitt i Star Wars-hysterin. Transformers. Ingen är gladare än jag. En Transformers t-shirt. Uka buga. Fan vad nice. Fan vad nice. Ska vi se här vad det står här då, så jag inte ljuger för er. Yes, t-shirt The Decepticons. Transform and rise up. Show your allegiance to Megatron and the Decepticons with this awesome tee. Star Wars, Lanyard och Keychain, Darth Vader mugg, Star Wars Story Coaster Set och Coinbanken. Riktigt nice. Glöm inte, vill ni ha en sån här så kostar den runt 300 kronor varje månad. Och då får man alltså massa olika grejer. Det är så här spännande varje månad. Så det är olika varje månad. Nerdblock.com, det finns olika också. Det finns arcade om man hellre vill ha typ tv-spel och det finns sådana saker. Och det här. Arcade block is being upgraded to gamer block. To give you more items to level up with each month we're creating 2 new gamer blocks. Det är en för alla och en för Mature. Så man istället för, arcade-blocken kommer ändras till gamer-block istället. Så det kommer vara 2 olika gamer-block. Nice! Januaris classic block team is Stark Industries. Mer än så får vi inte veta. Det har att göra med Iron Man, alltså, eller Stark i alla fall. Och självfallet $10 krediten på t-shirts på Shirt Punch. Det var allt för idag, kära gott folk. Glöm inte att prenumerera om ni vill se fler sådana här lådor. Kolla in spellistan som jag har där det är unboxing. Där jag har fler unboxing om ni har missat. Och jag ska ta och njuta, dricka kaffe, spara lite pengar, dricka lite kaffe och låsa in mig själv med The Decepticons. Nu är det upp och ner, hörru. Decepticons. Ha en bra dag. Och kolla gärna in mina andra grejer också. Tumma upp, tumma upp.